Så dagens övning är ju då anfall och försvara flygbas. Syftet är att utvärdera överlevnadschanserna hos attackflyg och hos en väl, för en väl försvarad flygbas. Och syftet är också att utvärdera möjligheterna för punktförsvar av sagda flygbas. Vi har ett poängsystem där om en blå blir nedskjuten innan vi har fällt våra bomber så blir det minus 10 poäng för oss och plus 50 för röd. Efter att vi har fällt så blir det minus 5 för oss och inga poäng för röd, för att då har vi ju redan gjort vårt jobb. Och blir, skjuter vi ner en försvarare så får vi inga poäng, men de får minus 10. Utan det är bara för självförsvar för vår del. Belöningen är att vi överlever och får det så att säga. Får vi bomber på målområdet så är det 50 poäng för oss och minus 10 poäng för röd. Och för team röd då. Ni ska i princip bara sitta och vänta på att ni får startorder från Stril. Men om det är så här att det börjar explodera saker på basen eller att ni ser en Viggen passera 3 meter över huvudbågen eller Hawksighten börjar mata robotar i luften, då är det uppenbarligen någonting på gång, så då får ni starta. Mother, detta är Mike Lee. Vi fick taxa till startbanan i väntan på startorder, eller hur? Ja, det tycker jag är en utmärkt plan. Okej, alla Tigers, vi drar till startbanan och banan 07. Det finns en bokstavlig röd linje vi kan använda för att markera vart vi ska passera. Alla Vikings förmåga att inte aktivera er radar för att sitta i ögonblicket. Just det, ja. Behåll den på standby helt enkelt. Mother, detta är Viking Flight, Free Ship Tiger, redo för start när helst går över. Ja, det är jättebra. Jag avvaktar tills jag ser någonting spännande på kartan, så hör jag mig direkt. Låter bra. Mother till Viking och CISO. Viking lyssnar. Jag har noterat en radiokontakt. Den försvann dock från kartan, men den är inom övningsområdet. Senaste kontakt var 060 grader, 118 kilometer. Jag föreslår att en grupp åker upp. Den som står först på taxibanan är nog en bra lösning. Viking, vi är omedelbart starttillstånd. Ni har starttillstånd. De dök upp tillfälligt igen, 056, 95 kilometer. Kvitterar 056, 2 sekunder. Tack, flight, vi drar.
Jag ser vad heter 37 på radarbanan klockan 11. Hej, jag har fått. Jag startar radarbanan. Jag har bara markradar så att jag ser dem bara tillfälligt, för det är väldigt bergig terräng, så ni får använda era egna radarvarnare plus visuell kontakt. Jag kör ingenting på radarvarnaren ännu. Vi får se om vi plockar upp någonting framöver. Viking kommer hålla sig låg. Jag tror inte vi kommer kunna se dem från högre höjd. När jag noterade dem på kartan nyss så var de på 400 meter, men jag vet inte, jag ser dem inte just nu. Vi fortsätter på angiven kurs så länge då, och tittar ner i massiven när vi passerar. Ja, gör så. Kartan visar för sig att det finns en perfekt anflygningsluft här i närheten. Vi skulle kunna gå och ta en titt på. Såvida inte Mubber har uppdaterade uppgifter. Nej, jag har inga uppgifter alls. Ni får spana. Jag har sökradar men ingenting annat på radar. Uppdaterade uppgifter. Gruppen befinner sig på 320, 29 kilometer från er. Så att svänger tvärtom. Och... 320, uppfattat. Det finns ytterligare en grupp som jag inte har sett förrän nu, som är ganska nära Bodö. Jag skickar upp även Sisu nu. Gör så. Stopp. Ja, Sisu startar upp. Riktning från Nabilis. Riktning för Sisu är 092, 46 kilometer. De styr rakt mot Bodö. Repetera. Kontakt utöver vattnet, fjorden, riktning mot Bodö. Låt. Gå på. Stopp. Det finns ytterligare en grupp som ligger högre upp. Gå på 3272, 15 kilometer. De är norrifrån. Kanske Sisu kan ta de som kommer väldigt fort längs kusten, för de kommer nu alldeles strax in över Bodö. Sonic, har du fortfarande visuellt på dem? Sonic har visuellt, men de är snabba. Jag har fattat. Alla fyra fientliga flights är över Bodö. Scramble, scramble. Nej, jag har kontakt med Viggen över Bodö nu. Skjut ner om ni kan. Hur har vi svält på dem? Vi genskjuter. Vi går mot bergsmassivet på höger sida. Till Fox 2. Fox 2. Splashen ligger. Bra jobbat.
Viggen flyger högt. Han är antagligen bekämpad. Jag är inte visuellt. Jag har tappat dem. Samma här hos Michel. Håll dig till höger, så håller jag till vänster. Jag vet bästa, men det verkar vara lite tidigt här. Eller så är det någonting på mitt plan som inte funkar.